Till mig. Jag heter Fredrik och jag är från Öland. Jag är rätt ny stand-up-komiker faktiskt. Jag var med i den här tävlingen Bangi kommer i våras. Och innan jag åkte upp dit så var alla på mig så här: vad modig det är, ska du verkligen våga det här? Det är ett jättestort strid ut här. Nu pratar de inte skånska på Öland så jag vet inte. Det var mer så här: vad modig det är, ska du verkligen våga det här? Det är ett jättestort strid du tar. Och då var det ju inte stand-upen de menar, utan du åker över bron. Det är ett stort steg för ölänningar att ta faktiskt. Men jag är rätt ny på Öland. Jag flyttade dit för några år sedan. Och speciellt ställe att flytta till faktiskt. Till exempel, det bor fler kor än människor på ön. Livat. Och visste ni att Öland är så ociviliserat? Så när vi ser en svart man så hälsar vi alltid på engelska hello. Och får den mot i plånboken. Men det blev vändning på det förra hösten faktiskt, för det fick en invandrare, en sån här flyktingförläggning då. Vad hjälp, hjälp! De kommer plundra våra hem och döda våra barn! Nu blev det ju aldrig riktigt så. Men de rotade i våra soptunnor. Fy fan! I våra vita, heliga soptunnor! Jag menar, de soporna ska ju sopgubben ha, kan ju inte de gå ta. Funkar inte. Nej, men jag tror... Jimmy Åkesson ska vara rätt glad för landsbygden där pappa, bror och pojkvän är synonymer till varandra. För det är endast där man kan tycka det är hippt att bära folkdräkt i riksdagen. Ja, i för sig så tycker väl kungafamiljen det med. Men mer innehåll av släkten Bernadotte kan inte ens hitta en källare i Österrike. Tack så mycket. Jag tycker att det är lite komiskt att Jimmy Åkesson, har ni tänkt på det, han är lik prins Daniel. Prins Daniel är lik Boxer-Robert, som i sin tur inte har någon bäring mitt material, så jag tycker vi lämnar folkrestfjollan där. Vad mer kan jag säga om Öland? Jo, det bor lite folk, vilket passar mig rätt bra, för jag är paranoid. Och det är en sak som gör mig förbannad. Varför är det så att folk bara förföljer oss som är paranoida? Innan jag blev paranoid var det ingen som förföljde mig, nu alla efter mig. Och det jobbigaste är de här jävla asen som man aldrig ser som gömmer sig i buskarna. Men man vet att de finns där, de som är jävla. Nej, sen finns det väldigt få minoriteter på Öland också faktiskt. Till exempel, det finns inga dvärgar. Det är en av anledningarna till att jag trivs så bra där. Vadå, jag är rädd för dem. Jag blev biten av en när jag var liten. Ja, den där ursäkten räcker för dem som har hundskräck. Bara, ta bort hunden, jag är rädd. Jag säger, ta bort vargen, jag är rädd. Nej, jag ska inte stå här och göra någon liknelse. Självklart inte mellan dvärgar och hundar. Hundar går ju faktiskt att tämja. Jag blev biten av en hund också, men den avlivade dem. Man avlivar hundar rätt ofta. Bara, hunden har bitit, ger den en spruta. Hunden har lite ont i tassen, ger den en spruta. Bara, hunden är för helvete en hund, ger den en spruta så den slipper lida. Liksom. Jag tror Försäkringskassan skulle uppskatta det systemet bland oss människor också. Jag har ju väldigt svårt att tro att man skulle klaga för lite ont i foten. Men det bor mycket fult folk på Öland faktiskt. Oerhört mycket fult folk. Av olika anledningar. Så det här med påsex är väldigt populärt på Öland. Vet ni vad det är? Det är när man tar på en påse, även den fulaste i samtal, samlaget går väl med, men just i samlaget tar man på en påse, även den fulaste. Och jag tycker självklart det här är väldigt förnedrande. Så nästa gång kommer jag vägra ta på mig den där påsen.